Nu är vi framme, kolla här vad händer. Vad kör de efter? Har du blivit invited till discodans? Ja! Ja! Fan vad nice! Ja! Ja, kommer vi dit? I juli, vad är det? 19, 20? Detta är faktiskt sjukaste. Nissan pojke kör bim och så skräd! On the S13! On the S13! Lägg smacken, lägg smacken! Vi har det här! Det är S30 som börjar, måste man filma. Vilken sida vill du ha? Oh, vad den var skitig. Brum. Får dra allt du kan. Sitter här, chillar. Jag är inte dumt nu alltså. Här åker vi. Kör som fan. Det kommer mycket dubbelhaka i den här videon alltså. Filma alla underifrån. Här ger vi henne då. Jag tror jag kan filma här. Kolla här. Jag har pimpat den. Dra på dig! Den ligger i bilen. Så här, pappa boy, jag får ta putpasset nu. Ja. Ja. Så är det. Så är det. Ja. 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 Så här rullar vi fram. Ska vi stansa? Ja, kan jag klippa den? Asnice. Stans. Det är så en Lasse-filmning. Helt snett. Kalle jävla. Jag får verkligen rulla fram. Det är chill. Rulla mig Lasse. Rulla mig. Ja, dit där, jag vill hit. Så här stället känns det inte spännande, det är helt fucked alltså. Jag är skitsamt, jag är skitsamt. Han körde bara precis, jag lovar. Kina på gröna. Nu har vi varit och handlat pojkarejsa. Glass. Nice bilar. Lina backar inte in. Varför backar hon inte in? Kalles fläkt. Kalles fläkt. Jag alltid som är startat nu. Chilla här lite innan vi kör. Vi har chillen. Varmt och det regnar. Det är så svart. Det är så jävla svart det bara kan bli. Så jävla svart. Och jag har parasol. Jag börjar ha en glass. Han kör glass. Jag köpte dessa glassar. Det är fan god alltså. Ja, det finns fan. Vad fan filmar han? Sitter bara och viftar på sin pinne. Grisen! Vad fan inte fan ska du med? Jag ser på huvudet. Without you. Without you. Ja, vi stansar va? Stansarna. Vad kul att köra om oss innan va? Vad gör vi Kalle? Vad gör vi? Ta av däck. Vi är on the highway. Va? Läcker det? Jag är pumpade typ en halvtimme innan. Halvtimme? Och sen 170. Tjoff! Det är fett sketch att stå här igen. Ja, de är färdiga nu så att... Vem är färdig? De. Nöjd med dagen? Ja. Bränn som fan bara. Är det? Kolla. Vilken arm. Kolla. Jävlar. Det ser ut som jag uppgår. Alltså kolla. Får ge riggen till... riggen också. Till Stoffe. Här kommer... Hisse. Ta hand om henne. Tack. Vi filmar det. Jag filmar det. Vad gör du Lina? Alla också. Oh my god. Vänta, vänta, lugn, lugn, lugn. Det är något fin i här. Ja, men fan, god alltså. Jag vet. Rul alltså.
care, so come and push with us. Oh yeah, 'cause we don't care if you don't care, so come.